Hej och välkomna till Utrikes-svepet. Idag ska vi ha ja, ett vanligt avsnitt av Utrikes-svepet men vi ska också ha lite uppdateringar i slutet om Ukraina och Ryssland-konflikten. Men eh, vi kanske kan, då kan börja med Richard Sörman och Frankrike. och vad som händer där. händer Ja, eh, annan utrikespolitik eh, finns ju också som kan vara intressant. Och I det stora landet Frankrike så har då presidenten Emmanuel Macron nu förklarat, äntligen. Han gjorde det sista dagen tror jag, som man fick göra det att han då ska kandidera för en andra period, så han kommer Oj, ställa ja. upp i, i franska presidentvalet. Och Precis som i USA och kanske andra länder så får man nu mer i Frankrike bara sitta i två efterföljande perioder. Möjligtvis att man får återkomma sen. Något oklart. där faktiskt. Men de har femåriga mandat? Tidigare var det sju år. Mm. Wow. Det var under Chirac 20 i 2008 som man ändrade till fem år och att man bara skulle få sitta i två perioder. Men vad som har uppmärksammas mycket det är ju det att han förklar, förklarade sin kandidatur i ett brev Ett brev till fransmännen. Han har alltså inte hållit något tal, han har inte haft något möte för att elda sina massor utan han har skrivit ett brev. Och Det gör han i form av att han föreslår en debatt. Så lite märkligt. Sådär. Alltså det är det här som vi ska diskutera nu. Så Det där har man gjort sig lite rolig över. Och det är ju så att Han försöker ju nu framställa sig själv som att han står över det politiska käbblet. Det är ju så att det franska presidenten är ju naturligtvis statschef och i Frankrike så har man ju sen... Ja, nu är det lång tid, men ändå man har en tradition av att ha monarker vilket man ju inte har i USA. Och Han försöker väl här på något sätt vara en monark som så att säga står över det här vanliga käbblet. Eh, och Jag kommer återkomma till den kritik som har kommit mot det här. för Det är det man säger just nu. Att herregud, Du har ju själv suttit som president. Du ska ju förklara vad du har gjort här. Mm. Eh, och Han föreslår då fyra stora teman för det här debatten som han vill dra igång med fransmännen. Lite märkligt. Eh, men de temana de, de signalerar ju då vad han vill driva i, pres, i valrörelsen. Och för, för det första är det skatterna. Och det är uppenbart att han vill försöka sänka skatterna. Det är det som är hans tema här och Han pratar om att sänka skatterna för inkomsttagarna men också för företagarna och att skatterna då förlamar näringslivet, säger han här, riskerar att förlama näringslivet. Det är det vi ska diskutera. <laughs> <laughs> eh, och Vi kan komma, minnas då att han kommer själv från det gamla socialistpartiet faktiskt och att hans parti nu här eh, är ju då en slags otydlig, mitten-, vänster-, liberal politiskt korrekt parti någonstans där. Mm. Men Kan man inte se det som en sorts triangulering? att Han, vet, han har inga utmaningar till vänster, Nej. därför pratar han om sänkt skatt för att ta udden av högerkandidater. Ja, det kan det kan vara. Jag tror att Den stora utmaningen från höger gäller nog snarare invandring och nationalism. Mm, okay. mm. Men visst, det finns ju också en stor företagare i Frankrike och mm. det traditionella för högerpartiet mm. republikanerna. Och det kan ju vara så att ju Många fransmän precis som i Sverige, dygna under skatter. Mm. Så, så att det är ett relevant tema. ett mm. Så där går han säkert ja, starkt skatt, Skattenivån är väl riktigt brutal i Frankrike? Ja, Jag tror brutal. det är värsta, mm. alltså värsta trycket i världen, mm. eller något, om man tar alla skatter. Alltså. Ja, mm. Mm. så att det är ett högskatteland. Mm. Så att det, är väl, ja, det låter ju rimligt. Det, det, det kommer han säkert tjäna på. Det andra temat då, det är någonting som vi inte alls känner igen från Sverige. Möjligtvis att någon kommer in på det ibland. Men det är typiskt för Frankrike, och det är hur vi ska ja de säger det med franska ord, men organisera det offentliga, det det vill säga det administrativa systemet. Och Det man försöker att komma åt är att man har många administrativa nivåer i Frankrike. I Sverige har vi i princip i kommunerna, regionerna och staten. I Frankrike har man en nivå till. Man har små kommuner, 35 000 cirka. Och Det är där man hittar borgmästarna. För Varje kommun har en borgmästare. Sen finns det 96 departement. Utöver departementen finns sedan regionerna. Och sen finns staten. Så Det är alltså fyra nivåer. Mm. Så, mycket byråkrati. Mycket byråkrati. Och fransmännen älskar det här med att organisera saker och ting i, i fina, med fina termer och fina organisationer. Och Man brukar prata om att det här är ett arv från revolutionen och Napoleon när man skulle göra om allting och liksom organisera saker och ting på ett sakligt sätt. Departementen de är de samma ungefär som eh, sedan Napoleons tid. Det var han som eh, organiserade dem. Innan det så fanns ju bara de här gamla regionerna. Om Man pratar om Pro Provence och Champagne. Det var gamla grevskap och hertigdömen. Exakt. Och Ibland så är det mer geografiska regioner. Men De där lever ju kvar i, i, sin, i mentaliteten. Mm. Mm. Ja, för Men... Champagne är ju, det kallas ju ibland fortfarande lite roligt för grevskapet Champagne. Ja, just det. Mm. Så Pratar man historiskt tid, då är det ju relevant. Det. Men att det finns inte längre. som administrativa. Ja. Där vill han då eh, minska, dra ner. Det brukar ju möta motstånd, för det finns ju många som jobbar där mm. och som eh, mm. Mm. tjänar pengar på det där. och som tycker att just deras jobb är så viktigt. Då. Så Det där är typiskt franskt. Det tar man ofta upp. Det tredje känner vi igen från Sverige. Det är klimatomställningen. Mm. Den ekologiska övergången, ungefär. transition. transition. Och då ställer han frågor. Då, då ska fransmännen debattera hur ska vi minska utsläppen. Man tolkar det som att han vill satsa på kärnkraften. Mm. Så att det är väl det. Och det Och man tar med sig när jag ser kommentarerna från det här brevet det är det att han signalerar att han vill sänka skatter och han vill sänka, satsa på kärnkraft. Det är det som betyder någonting här. Det fjärde stora temat det är väl det som, eh, som, som högern utmanar honom på. Och Det är ju då invandringen, den franska identiteten, mötet med islamismen. Det kallar han för att man ska stärka demokratin och medborgarskapet. Och då säger han att vi i Frankrike vi ska fortsätta ta emot människor som flyr. Eh, och det är också då lite relevant just nu naturligtvis eftersom vi får en ny flyktingsituation. Men, säger han, det har skapat spänningar så vi ska, ska stärka laiciteten, det vill säga det icke-religiösa. Frankrike är ju en icke-religiös republik. och Där så får han också in då betydelsen av medborgarskapet. Man är ju medborgare i en republik och inte undersåte som man var förr i tiden i den gamla monarkin. Och Då så kan man gärna betona att det är rättigheter och skyldigheter. Och det är en debatt som vi känner igen från Sverige. ganska mycket. Att vi ska göra skillnad mellan medborgare och icke-medborgare. Är man medborgare då ska det komma rättigheter, men också skyldigheter. Och det är så då han vill möta den här, det hotet som människor upplever med rätta från islamismen och från de demografiska förändringarna i Frankrike. Och den, mer, den höger som vi pratar om här ibland, Marine Le Pen, Zemmour de är ju kanske något mer vad vi skulle kunna kalla för identitära. De pratar mer om Frankrike som nation, som folk, som kultur. Och det, det här är väldigt skickligt skrivet brev naturligtvis. Och Macron kommer säkert också in på det, men han betonar mer medborgarskapet. Då. Mm. Var man än kommer ifrån så ska man kunna vara fransk medborgare och då ingår man i samma gemenskap. Och Då är ju tanken då att även muslimerna ska acceptera det. Att det officiella Frankrike är en icke-religiös republik som inte tänker ge efter för islamismen. Och där är man ju ganska hård. Man har ju hårdare tonläge där än i Sverige. Mm. Så Det var de fyra teman han kommer att köra. Och han ligger ju bra till i opinionsmätningarna. Och det brukar ju vara så att internationella kriser stärker Mm. den sittande makten, så att det ser väl ganska bra ut för honom. Kritiken då som jag har hunnit se. Valérie Pécresse, som är kandidaten för det traditionella högerpartiet republikanerna, hon, säger, hon påpekar just det här att makten ska ju inte stå över folket. Han ska inte sätta sig som någon slags landsfader, eller gud eller monark utan han ska ju stå till svars för det han har åstadkommit under fem år nu och ingenting annat. Så, så det, det ska vi inte glömma bort. och Det kommer ju inte motståndarna glömma bort heller. Marine Le Pen från Nationell samling säger att det är löjligt att han skriver ett brev. Han håller sig borta från offentligheten. Han ska ner på gatan, träffa väljarna, hålla möten. Och Eric Zemmour har redan spelat in en video där han vänder sig till presidenten. och Han menar på att ni, herr president, ni har misslyckats. Fransmännen har bett mig att tala om för er att ni har misslyckats. Och så använder han sitt slagord, här, ungefär som vi minns Trumps Make America Great Again. och Hans är Frankrike har inte sagt sitt sista ord. Mm. Det är hans sakslag. tycker lever, menar han. På. Men är, är det, vad, vad, vad tror man? Vad är din analys, där, Richard, att, att, alltså, han håller Det är ju en von attityd ja, Men gillar inte fransmän lite...? De gillar väl ja. alltså, statsmän mm. som är lite...? För, de Gaulle var ju lite såna också. Ja, visst. Det finns ju många fördelar. Det är ju Dels så kanske han liksom kan hålla sig undan viss kritik för det han har gjort. Sen så lever vi just nu i en in internationell kris. Man kanske ser till en stark ledare. Eh, så att det finns ju många fördelar. ju Nackdelen kan ju bli då att det kan vändas mot honom. Vågar han inte stå upp, möta sina väljare, Vågar han inte stå för det han har gjort? Vad tror han att han är och så vidare. Mm. Så att, han spelar väl på det. Och har det inte kommit kritik att han har haft väldigt många samtal med Putin. Men det har inte gett någon resultat. Liksom. Vi kommer till det sen. Just det. Ja just det. Ja. Just det. Nu ska vi gå vidare och ta till dikta USA. Just det. I, I veckan här i tisdags eller eh, onsdag morgon svensk tid så höll ju eh, presidenten Joe Biden tal till nationen. Det traditionella. Eh, det blev inställt förra året på grund av pandemin. Ju. Så att, eh, det, det var det första han höll. Och, eh, det var ett ganska urvattnat tal där... där eh, ja, han har fått en, en hel del kritik. Liksom, att det, det, det är eh, lip service, som det kallas på engelska. Va, va, vad säger man? Att det det är bara, Läpparnas bekännelse. Just det. Så blir det på svenska. Ja. Eh, så det, det är rätt mycket kritik. Och, och, eh, inte minst då tull och gränspolisen har eh, hånat eh, att han sa att... Eh, Eh, om vi ska främja frihet och rättvisa måste vi säkra våra gränser och fixa migrationssystemet. Nu passar det, ja. Okej. Okay. <laughs> ja. det, de det, det, det stämmer inte alls med verkligheten. att, att Antalet eh, migranter som kommer vid den södra gränsen är ju eh, dubbelt så många eller ännu mer, sedan förra året. I januari nu i år så var det... 100, över 150 000. Och, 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 nu, i januari förra året var det 78 000. Mm, mm. Och det, det, det brukar ju vara ännu lägre än det. Och Under Trump var det ju ännu lägre, för ja. han signalerar ju det. Det, kom, det, är ingen idé om det kommer ingen hit Och då var det rasism. Precis. Tull och gränspolisen menar att han har fullständigt misslyckats. Och att det, det är, Flera av dem som intervjuas upplever det som att det är en strategi från Demokraterna att nu tala lite tuffare ord. Men gör ingenting. Nej, Man uppdrar det. inte åt tull och polis. Det där känner vi väl igen lite från ja. Socialdemokraterna. <laughs> här, de, de tar till sig Sverigedemokraternas mm. politik i, mm. i många frågor. Och mycket mm. snack och stora ord, men det händer inte så mycket. Precis. Så. Nej, så att det, det, det där det, talet det brukar ju dominera när, ja, nästan en vecka i media och analyser och så vad när presidenten har hållit. Men det här talet har sjunkit undan ganska snabbt. Va? Mm. Och det kanske beror på de andra världshändelserna också i och för sig om man ska vara lite snäll mm. mot, mot Biden. Men det var vad jag tänkte säga eh, om eh, annat än... Ukrainakrisen. All right. Ja. Men Kristoffer, ska vi gå över till dig? då? Ja, Tyskland. och Jag tänker även ta upp lite grann om vad som händer i själva kriget vad, från, som, och hur det återspeglas i och de funderingar man har i tyska media kring kriget i Ukraina. för att Det är väldigt mycket om det. Och, och Tyskarna är ju initierare, dels därför att de är väldigt intresserade av regionen naturligtvis dels därför att de också har tillgång till till äh, de, Natos äh, vad ska jag säga, spa, spaning eller underrättelsesystem äh, i det här på ett annat sätt än äh, vad man kanske har i Sverige och framför allt vad man kan lägga ut. Och så. Så att det, det är mycket, mycket som händer. Men om, om vi ser Tyskland inrikespolitiskt så har det ju varit en, en stor omsvängning nu i, i senaste veckan, kan man säga. Där i spåren av kriget mellan Ryssland och Ukraina. Då. Den, den socialdemokratiskt ledda regeringen har tidigare varit väldigt passiva i hållningen då säkerhetspolitiskt och militärt. Man har, ja, man har fortsatt Tysklands politik när det gäller att ligga lågt när det gäller rustningskostnader och så vidare. Men nu ska alltså som vi har pratat om tidigare i veckan också Bundeswehr, den tyska försvarsmakten, den ska rustas ordentligt. Då. Men det finns då ett starkt motstånd inom SPD, alltså Socialdemokraternas vänsterflygel. här så att Vi får se hur Olaf Scholz, förbundskanslern och partiledaren han kommer att tackla det här. Men 100 miljarder euro, det är alltså över en biljon kronor. Väldigt mycket pengar ska det tyska försvaret få. Det här är en total omsvängning och, och det här handlar då eh, motsvarande, som jag har förstått, då, om drygt 2 av tyska bruttonationalprodukten som man ska tillföra då eh, försvaret. och NATO-kravet är 2 ja. Men Tyskland har inte levt upp till det på länge, så att man har varit en svag länk där. Men vänstern då inom SPD är alltså negativ och menar att avrustning och avspänning det ligger i Socialdemokraternas DNA, på något sätt, vad man nu menar med det här. Sen har vi då motståndet från SPDs regeringspartner diggrunen, alltså Miljöpartiet. Det är starkt och det är sprunget ur den här antikärnvapenrörelsen växte fram under det kalla kriget i, i Västtyskland. Ska man säga. Det fanns inget motsvarande i, i, i då kommunistiska Östtyskland. Men den västtyska eh, fredsrörelsen, antikärnvapenrörelsen den infiltrerades ofta av dåvarande kommunisterna i, i DDR och av Sovjetunionen från Moskva från början, naturligtvis. Så. Så att de, de jobbade hårt för att eh, sänka eh, Nato väst förstås redan då. Mm. <laughs> Så att eh, ty, eh, Tyska Bundeswehr har länge varit den svaga länken och eh, Nato och, och, och eh, Scholz tal då till förmån för Försvarsmakten och Nato här, här för någon veckor sedan det ses som ett exempellöst paradigmskifte säger man då på vän, SPDs vänster Flygel. Och det är ju lite signifikativt att det inte ens är ett brutalt angreppskrig som det Putin nu håller på med i Ukraina Det kan få alltså den tyska vänstern att tänka om och ja. ta förnuftet till fånga. Men Scholz, han får i alla fall, även om han får kritik från vänstern så får han goda vitsord faktiskt från USA och från en Harvard-ekonom som heter Kenneth Rogoff och som nu konstaterar att den ryska ekonomin är hårt pressad tack vare väst sanktioner. Där eh, deltar ju då även Tyskland efter viss vanda ska jag ju säga. Så de var ju sist med att godkänna att man skulle ta bort eh, Ryssland från Swift-systemet. SWIFT till exempel. Då. Och enligt Spiegel, då, tyska tidningen Der Spiegel som har intervjuat Rogoff, eh, så, så säger Rogoff att, att Putin han respekterar bara styrka. Han, han blir inte snäll om man är snäll mot honom. Det är ingen bamseputtin. putin där. Och, och styrka, det har Scholz visat nu. Så att det, är, det är bra, tycker jag. Sen eh, händer det ju saker då, till följd av det här inrikespolitiskt naturligtvis, i, i Tyskland. Och eh, i eh, bild, eh, så springer pressens bild, så, så är tyskarna nu förfärade. Eh, över eh, drivmedelspriserna. Och då kan vi konstatera att medan vi i Sverige då chockas över Putin effekten som vi kallar det på, på drivmedel, eh, bensin kostar idag över 21 kronor, diesel ligger uppåt 25 kronor så chockas tyskarna över att drivmedel nu för första gången passerar 2 euro alltså drygt 21 kronor motsvarande. De är inte riktigt uppe på, på vår nivå. så att De tyska priserna ligger motsvarande 3-4 kronor lägre än vad de svenska gör per liter, både när det gäller bensin och diesel. Och, och, så tyskarna ligger bättre till än vi. Det, det skiljer i det här fallet ja, 15-20 procent då, i, i, i priser och det är en konkurrensfördel naturligtvis. Och Det här beror på att, att tyskarna har, inte så, de har ungefär samma skattesats men de har inte samma krav på inblandning av biodrivmedel som vi har här i Sverige. Så att det blir billigare. De ligger bättre till. helt enkelt. Men tyskarna är nu förfärade. För första gången över två euro. Och det, det är inte jättelänge sedan vi såg det i Sverige och sen har det gått fort uppåt så att man blir nästan fartblind. Mm. Sen eh, pratar man då om i mycket tysk media också Men en <kör> annan sak som är lite speciell. och Det handlar då om, om underrättelse och kommunikationerna i krig i den ryska armén. Och man börjar då fundera på hur välutrustat är Ryssland egentligen? Hur kommer de att klara den här invasionen? Alltså, det har inte gått jättefort. De har kört fast på flera ställen. Man trodde att det här skulle bli en promenadseger. Mm -hmm. Nu när det här programmet sänds så har man hållit på i 10-11 dagar. Och, och Man har inte kommit så långt än. Som, och, och Det har väl varit en del bakslag också för ryssarna. Så att, man, man funderar bland annat över en sak. Va? Sänder ryssarna verkligen klarspråk? Sänder alltså militär, ryska militären sänder de klarspråk via vanliga walkie-talkies och, och mobiltelefoner? Och, och sånt där. Det, är nästan, det verkar så. Och tyska NTV, där, eh, där talar man bland annat om ett samtal mellan ryska soldater som verkar uppgivna och demoraliserade och de talar klartext. Man hör precis vad de säger. Nu funderar man då på om det, det är något lurt med det här. Så att Man funderar på om det verkligen är autentiska samtal eller om det rör sig om sofistikerad ukrainsk propaganda, någon form av psyops, alltså psykologisk operation i det här. Eller rysk skenspårning, att man vill verka svagare än man kanske är. Och så. Ja, och så, så att det, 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 det finns en del förklaringar. Var, varför kodas inte sändningarna? Det är ju den stora frågan. För, därför att vem som helst kan lyssna. Man sitter och man hör ju civila inne på de här radiokanalerna. Och många i Ukraina kan ju ryska. Ja, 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 visst, en, ja nej, men precis. De ligger ju ganska nära varandra, mm. de här språken. Ja, jag ska inte... Säga språket språk är din ditt stora område. Ja, men inte ukrainska. Men, men om jag bara ska säga, kanske mellan svenska och danska eller svenska och norska är min uppfattning, jag kan inte något av språken ordentligt. så jag kan inte bedöma det. Men eh, det finns tecken, då, visar bland annat brittisk underrättelsetjänst på att de, de, de ryska styrkorna är illa utrustade, delvis i alla fall. och... och Ja, både amerikansk och brittisk underrättelsetjänst har tittat på det här. Och då kan jag dra avslutningsvis i det här en, en parallell till första världskriget när de tsarryska arméerna rullar in över tyska gränsen i öster 1914. Då, då skickade man, skickade På den tiden hade man ju inte så mycket radioapparater utan man skickade ju kurirer då med, med helt okodade meddelanden. Och mellan de ryska förbanden. Och det här gjorde tyskarna som var väldigt noga med att koda allting. De hade, hade då anrollerat matematikprofessorer som satt och skulle dechiffrera de här meddelarna som man trodde ryssarna skulle... Men de här mattelärarna de var helt arbetslösa. Det behövdes inte. Och man kliar sig i huvudet och jag tänkte att det är något lurt med det här. för de, de skickar ju meddelanden i klarspråk. De bryr sig inte om att koda det. Mm. Så var det då. Jag vet inte mm. om det är så nu mm. eller om det är något annat lurt. Med det här. Vi, vi får väl se vad som händer. Mm. Så att, det är om detta yes, ungefär. Ska vi gå mm. över till uppdateringar om Ryssland och Ukraina? då? Mm. Vi börja där? Ja, jo, om jag kan ta det igen. Då, ja. eller helt kort bara. Och Apropå Macron igen, då, presidenten i Frankrike. Han är ju den, som har, varit, den person som har pratat en hel del med Putin. Och Han har ju nyligen också haft ett telefonsamtal med Vladimir Putin, alltså även efter att krigshandlingarna började. Och Det var så att det var Putin som ringde upp till Macron. Ja, det var Putin som ringde upp, inte tvärtom. Och De pratade över en timme. Det går väl inte så jättefort, det är med tolk men i alla fall. Och Putin ska då ha försökt framföra till Macron, som han tydligen anser att han kan ringa till och prata med, att väst överreagerar på det här. Att man är hysterisk. Och han, vad han vill säga Putin det är väl att det här är en intern affär mellan oss ryssar. Ja, ungefär. Ja, eh, ja Ukraina är med också. Ja, just det. Just det. Jag mer ja. menar väl att de är Aha, ryssar? Ja, ja jag jo, det menar han nog. Mm. Och det är väl så han ser det här, eller försöker mm. få det mm. att framstå. Eh, han hade sagt tydligt att Macron att Ryssland kommer inte att vika. Och Vad Macron hade sagt efteråt då, till press och så vidare var, det var då, att det kommer att bli värre. Och Det var ju några dagar sedan nu, och det har ju bara fortsatt. Så att, mm. eh, trots de här samtalen då som pågår ibland. Men här eh, Macron har försökt spela en roll här och tydligen har han lyckats lite. grann för Putin ringde ju faktiskt upp honom för att tala om att det är ingen mening att ni försöker. Vi kommer att ge upp. Mm. Eh, så han har ju inte lyckats, i sina, Nej. men han har ju försökt. Om vi bara ska knyta en kort mm. då till presidentvalskampanjen. Eh, han har spelat en viss roll. Han kan säga till fransmännen jag har försökt. Frankrike är med och så vidare. Så att, eh, ja, mm. Mm. ja. Right. Men det här, det här, jag, jag måste bara mm. fråga. Liksom, mm. har man, gör man någon bedömning av de här samtalen? Man brukar säga eller, att, att samtal skadar aldrig, men ibland ja. kanske det gör det. Därför att Man invaggar sig i någon form av säkerhet. Ja, men det här fixar vi nog. Som tyskarna har ju varit. De har ju sagt att ja, vi fixar det här med mm. förhandlingar. Ja. Mm. Men ibland kanske det är bättre att hålla käften och, och bara visa svärden. Ja. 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 Finns det några sådana funderingar? Ja, nej, men, men, Putin, Putin kan ju ringa för att tala om att, att liksom, skit i det här nu, jag kör på ändå. Va? Men jag menar var, varför är man så angelägen om att prata hela tiden? Är det bra att prata? Ja, gången, det men. brukar väl helt att det är bättre att prata. Finns det någon sån diskussion? Har det varit? Eh, alltså, ja, jag förstår jag är, att ja, du, ja, menar jag du menar någon slags med... svekdebatt. Alltså, alltså, man... liksom, har man snackat för mycket och, och invagat sig själv i någon form av säkerhet? att den, för att det är alldeles uppenbart att Putin han, har, eh, han lever i en annan bubbla, eller vad man ska säga. Han lever i en annan värld än vad vi gör här ja, jag i förstår vad du menar. Vi, vi förstår mm. inte riktigt vad, vad han håller på med. och Det är likadant om man tar det på islamister. Vi förstår inte riktigt. Vi utgår alltid, att alla resonerar precis som vi. Ja. Ukrainarna och de oppositionella i Ryssland har ju helt med dig. De tycker att vi pratar alldeles för mycket ja, ja, och ja, gör för ja, lite. Ja. Mm. Ja, mm. Ja, och det är ju begripligt. Jag bara undrar om det har varit någon sån diskussion i Frankrike. Som jag känner igen, men jag ja, ja. förstår vad du menar. Alltså ja. att vi tror så gärna att alla andra också vill prata, men vi mm. tänker oss inte att han kanske bara använder det här samtalet med Macron som någon slags eh, ja, fördröjning. fördröjning eller? Eller någonting. Mm. Han vet precis vad han vill och det spelar absolut ingen mm. roll vad Macron Nej. säger. Mm. Så att, eh, Det är möjligt. Vi, möjligt att det är ja. så att vi ja, med, har, har en övertro ja. på kommunikation. Ja, ja. Precis. Eh, just det, ja, men Med tanke på det ni sa nu kan jag börja med det jag tänkte sluta med. Egentligen. Det, det är en rysk kommentar då från oppositionell Gary Kasparov. Garry Kasparov som var världsmästare i schack och som ställde upp som en seriös presidentkandidat i Ryssland 2008 men motarbetades ju hela tiden. Lokalerna... Eh, antingen eh, slog man sönder dem eller såg till att, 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 att hans parti inte fick komma in. och Sen blev han också arresterad. Ja. Men han har sagt, och det är ju väldigt dystert då, att han, Tillbakavisa då den här eh, förklaringen som väst ger, att vi inte gör mer. Till exempel flygförbudszon har ju eh, Ukraina efterlyst särskilt. Då Och då har ju väst sagt att vi kan inte göra det, för att om det utlyses det så skulle det betyda att NATO-plan skulle skjuta ner ryska plan som kommer in i luft, eh, Ukrainas luftrum. Och då har vi Putin med, med, med de här eh, mer eller mindre öppna hoten om kärnvapen. Va? Mm. Och därför är inte Ukraina eh, NATO-medlem och därför gör man inte någonting. Men Gasparov menade att det, det där snacket kan ni glömma. Om ni inte gör någonting i Ukraina, så kommer Putin gå in i Estland, Lettland och Litauen mm -hmm. med samma kärnvapenhot. Mm. Så att, eh, han och strunta menade, i att de är nato med Ja, det man, ja helt precis. Så att, eh, han menar att Putin kommer att hota hela tiden mm. och bara ta nästa steg. Om ni inte, ja, så länge ni, ni i väst inte gör något så kommer han att ta Men nästa har steg. Har han hotat de länderna? då? Det... Nej, inte, ja, det, det har han ju indirekt. Alltså indirekt har han, han det. Han pratar det, ju om det, de gamla gränserna exakt, från 1917. Även de gamla tsarernas Ryssland. Exakt, liksom. ja. Det var ju under Katarina den stora som Ukraina blev en del av det, det ryska sardömmet. Ja. Han har ju indirekt hotat med att han vill ha tillbaka det, det, det imperiet. Och då blir ju Efter Ukraina blir ju nästa steg Baltikum. Mm. Garry Kasparov, och det, det, det är ju ett väldigt fruktansvärt... Eh... Scenario, men, men, men vi måste nog ha med det i beräkningarna framöver. Här. Att, Finland att... ligger risigt till, ja, precis. inte med i Nato, precis. till exempel. Vilka mer länder är inte i Nato? <skratt> <skratt> nej, men du har ju, du, sen har du ju Armenien, mm. Georgien och mm. de här gamla nere i söder. så är Det kanske mm. de som ligger i, i första hand, en men Halva Polen var rysk, till ja. exempel, då, ja. om man ska se det så. så att Det är många som ligger risigt så att, till. Så att det, den, den här kommentaren från, från Gasparov måste vi analysera mer. Mm. Alltså det, det, det tycker men om man tittar på USA, då så har eh, eh, oljeindustrin... De är inte opartiska, men, men det är och tycker också intressant. att De har, har ju frågat sig varför har inte Biden bett om att man höjer oljeproduktionen i USA. Mm. Uh -huh. eh, för Den har ju gått ner med tanke på att man mm. har eh, av då klimat och miljöskäl regler, börjat reglera igen då från demokraternas sida det, det, det som mm. eh, Trump släppte på. Eh, och, och Nu skulle man ju kunna öka oljeproduktionen mm. i USA. Men det, det har inte administrationen hört av sig till mm. oljebolagen om. och Det tycker de är, är märkligt. i den här situationen. Jag tänkte inte på det. Nej, mm. Han sitter och sover förmodligen. <laughs> annars så är det mycket i, i amerikansk politisk debatt. Så tittar man då på andra aktörer, Kina till exempel. Vad, vad är, håller Kina på med? Och Kina har ju en väldigt låg profil här. De röstade ju inte för sanktionerna i FN, men de höll sig, avstod så de röstade inte för Putins linje heller. Och Den kinesiske utrikesministern Wang Yi har pratat med utrikesministern i Ukraina, Dmytro Kuleba och eh, sagt då att eh, man eh, medger att det här är ett krig och inte en speciell militär operation, mm -hmm. som Putin kallar det. Mm -hmm. Så att I orden här så, så har Kina varit lite tillmötesgående. Men, men sen så har de ju inte då sagt, eh, utan han har också sagt då till Washington Post att eh, den kine kinesiska sidan förstår den, de ryska legitima säkerhets... Eh, hänsynen. Mm, mm. Så de spelar ju lite dubbelt här, ja, ja. kineserna. Ja, de, är väl, de är affärsmän. De sitter väl och väntar ja. på att se vem som får övertaget. till slut. Ja, det, ja. Det, det är ju så. Men Kina är ju, framkommer också in i, i olika analyser är ju mycket mer beroende av västvärlden mm. än av Ryssland. Mm. Ryssland är en liten handelspartner med, med, med Kina. Det. Ja, Det är klart, de vill ju inte bränna så, Nej, bränna så att och, och, de Det kanske kan vara, att om man ska ta något positivt, för det, man vill ju ha något, det, det kan ju ändå det då vara det att, att Kina ser, här med de väst, eh, västländernas sanktioner mot eh, Ryssland att det slår stenhårt mot oligarker och, och andra. här. De förlorar eh, hur mycket pengar som helst nu. I och för sig, De har ju mycket pengar kvar ändå, men de, de förlorar. Och, eh, Ekonomin i Ryssland kommer ju inte att fungera särskilt bra framöver. Och ju längre de här sanktionerna sitter i, ju sämre kommer det ju bli för Ryssland. Mm. Och Det kanske kan vara en varning för Kina. Att att förstå det, att Även om västvärlden har varit eh, hippieinriktad när det gäller militärt försvar och röstat ner och eh, tar inte ansvar så, så har man ändå en stark ekonomisk kraft som man kan använda. och Slår den mot Kina, så blir det inte kul. Va? Så att, eh, det, det, det kan vara en varningssignal för, för Kina här, faktiskt mm. som, som, som är intressant. Mm. Sen så är man ju också väldigt eh, eh, fokuserad på just eh, Tyskland. Då, liksom, eh, att Tyskland nu ändrar linje att Tysklands Ola Schultz säger att man ska rusta upp. nu. Att det är faktiskt ett, ett, skifte, ett historiskt skifte ja. som kan vara på gång i Europa. Då att man börjar ta militär styrka på allvar igen i Europa. Det. Eh, och Det ser man ju också med eh, välkomnande ögon i, i USA. USA har ju många baser i Tyskland. Och ja, det ja, det, det, ja, det, ja, det är ganska märkligt att USA har en högre försvarsbudget än Tyskland och har en massa baser i Tyskland mm. sen andra världskriget. Ja, Man ligger ju kvar. Liksom, mm. Jag har en känsla av att alltså, någonstans så finns det ju i i de tyska, vad ska vi säga, det tyska motståndet mot mm. den här den militära insatser. Alltså, tyskarna har ju varit väldigt restriktiva när det gäller att skicka trupp mm. i FN-tjänst. Mm. Och, och, det finns ju ett stigma kvar sedan andra världskriget naturligtvis. när ryska stridsvagnar rullar kors och tvärs över Europa. Och, men jag har känsla av att det stigmat är nog större i Tyskland än vad det är hos Tysklands framförallt allierade i Nato idag. De vill se fler tyska ja, stridsvagnar. Ja, äh, eh, Washington Post eh, återigen också en opinionsmätning från NTV. Det är en tysk mm. nyhetskanal. Mm. Där svarade 78 av tyskarna att eh, de stödjer Olaf Scholz eh, mm. ökade försvarsbudget nu. Ja. Att det finns ett massivt stöd. Och vad som tar post återigen också en undersökning i Ryssland faktiskt där det enligt den mätningen då bara var 8 som i december då förra året stödde... För det var redan då diskuterades vad som skulle hända. 8 stödde en rysk invasion i Ukraina. 8 Så det, det, är, det är verkligen Putin-regimen Mm. som är, håller på att agera, inte ryska folket. Nej, det, är väl, det är väl bra att komma ihåg. Det mm. så att, i, i, det är, ju, det är ju lätt att slentrianmässigt dra alla över en kam. Men mm. det, det ryssen i gemene är förmodligen inte särskilt motiverad för Nej. att gå in. i, Ungefär lika motiverad som vi hade varit att gå in i Norge. Mm. Precis. Mm, mm. Nej, så att det, det ser ut som om... om jag har ju varit skeptisk med alla här sanktioner. Det låter, jag tycker det låter ganska fjuttigt när, när, när de håller på att köra in pansarvagnar och bombar bostadshus. Så Ekonomiska sanktioner kanske är en, en starkare kraft än, än vad jag har trott. Ja. Så att säga. Man har ju tagit i det ja. Alltså. Ja, och Man har inte bara gjort lite i kanten, utan gått ja. in ordentligt. Ja. Och det, det, det kanske kan ge effekt. Det, det är i alla fall en förhoppning man kan ha. Ja, vi får hoppas det. Ja. Ja, men tack så mycket för era uppdateringar. Vi lär oss okay. såklart återkomma till alla de här ämnen. Tack så jättemycket för att ni tittade på Utvike-svepet.